kan actually pack the nerve jag vet på först. Jonny Skål kan berätta vidare. Jonny, ja. Vidare. Vad ska jag säga? Vad gör du? Jag vet inte, jag är skitjävla. Jag vet inte var jag är. Det känns bra. Det känns jävligt bra här. Vad som har kommit. Hon kan berätta vidare. Här kommer min tjej här. Var ser vi och så vidare. Ja, men det är en filmkabel, du måste berätta saker. Ja, men du vet det då? Men det ja, inte på. Hallå! Vad heter du? Jag heter Sandra, jag är polis. Skål på det då, till att börja med. Berätta vidare. Omkrungen. Ni bara delar. Vad fan, du kan berätta. Jag vet, okej, vi är Avesta, vi kommer hit. Det är jävligt fint, det är Ljusdal. Oh!
Listen to the engine moaning out his woman's song. Think about the woman, the girl he knew the night before. But your thoughts will soon be wandering the way they always do. When you're riding 16 hours, there's nothing much to do. And you don't feel like... Oh. Fuck you. Jag tar telefonen. Jaha. Du då, du hade med då? Nej, du. Jag vet inte som fan inte. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Du filmar din keps. Ja, men jag har inte. Jag har ingen keps. Nej, men... Ja, vad säger du?